Film är serviceyrke. Film är ett teamwork, lagarbete. Det är ju det första. Så är man en ensamvarg och inte kan inordna sig i ett team och ingå i en organisation, så är ju filmarbete ingen bra plats. Man ska kunna ta ett eget ansvar. Man ska vara noga med att hålla sina tider och vara väl förberedd. Kunna sköta den utrustning man, eller den, ja, den utrustning man har i det yrke man jobbar i, beroende på var man hamnar i filmorganisationen, måste man kunna ta hand om. Man måste ju kunna förstå, vara väl förberedd och väl planerad och ha alla de delar som man behöver för det. Se mycket film och fotografera själv. Jag har ju själv inte gått någon filmskola. Jag har ju gått den långa vägen som via lärling då, va? Och det gör att när man då får fotografera så hamnar man alltid i någon slags skarpt läge. Och då går det ju inte att misslyckas. Du måste ju alltid leverera. Idag kan man gå på en filmskola. Där får man misslyckas. Det är tillåtet. Där ska man sticka ut hakan. Där ska man prova och experimentera. Så mitt råd är att gå en filmskola. Och där ska man pröva och experimentera. Men det beror ju på vilken nivå man ligger på. Och om man nu ska gå en gymnasieskola eller om man ska gå en högskola. Eller om man ska gå en folkhögskola. Men Dramatiska institutet är ju vår högsta, så att säga, vårt universitet i filmvärlden. Svårt att komma in och så, men det, där kan man ju gå. Man kan också gå utomlands, kan man göra, va? Men en av de stora poängerna med att gå på en skola, det är att man blir ett namn på kartan, man får ett nätverk. Och har man då gått på en jättefin filmskola i Ungern, fantastiska skolor har de i Ungern och Tjeckoslovakien, eller i USA, eller i London, så har man inget nätverk i Sverige. Man blir mycket skicklig och duktig yrkesman och kanske klarar man sig på det, men man får inget nätverk och inga kontakter i Sverige.